Framtiden för kärnkraften är ljus. I takt med att samhället digitaliseras, elektrifieras, så ökar ju kraven på elen. Den ska alltid finnas där, den ska vara avbrottsfri och det ska finnas tillräckligt mycket. Och här spelar kärnkraften en oerhört viktig roll. Cirka 30% av Sveriges totala energimix består av kärnkraft. Tillsammans har vatten och kärnkraft bidragit till att 98% av Sveriges elproduktion varit fossilfri sedan mitten av 70-talet. Kärnkraft är en stabil energikälla som kan leverera el dygnet runt i alla väder. Idag finns det 6 kärnkraftsreaktorer i drift i Sverige. På Ringhals kärnkraftverk i Varberg hittar du 2 av dem, Ringhals 3 och Ringhals 4. Det som är bra med kärnkraft är att den har låga utsläpp och därmed en låg klimatpåverkan. Tillsammans med vind- och vattenkraften bidrar vi på Ringhals till att Sveriges elproduktion i praktiken är fossilfri. Efterfrågan av fossilfri el är stor och förväntas öka ännu mer i framtiden. Just nu genomför Vattenfall en förstudie om att bygga minst 2 små modulära reaktorer, även kallat SMR. Små modulära reaktorer har lägre effekt, men fördelarna med de mindre kärnkraftverken är många. Om alla förutsättningar för ett framtida investeringsbeslut blir uppfyllda kan den första SMR-reaktor tas i drift vid Ringhals kärnkraftverk i början av 2030-talet. Men kärnkraften är viktig för samhället och Sverige. Vi kommer att producera el med Ringhals 3-4 till mitten av 40-talet, troligtvis längre än så.